Hej allihopa! Oskar Finneman heter jag, är projektledare på Mölndal Energi. Och jag projektleder det stora elmätarbytet vi ska ha här i Mölndal Energis nät. Och det vi ska kolla på idag är just elmätarna. Vi har fått en leverans här med rykande färska elmätare hela vägen från Danmark. Kampsuppmätare. Tänker vi öppna lådan här och se vad vi hittar. Har vi en trefasmätare. Och en enfasmätare. Och så är vi med lådan. Tänk vi börja prata lite om trefasmätaren här, så herregud, ni ser ju vilken otroligt vacker design och detalj det är på de här. Vi ser ju de vackra, fina linjerna här, vi går från antikvitt till svart som varierar mellan opak och transparent. Det märks att de både konstruerade, byggda, ritade och framförallt designade i Danmark pratar vi här va. Det är den stora Arne Jacobsen, hade han gjort annat än att designa stolar, även designat elmätare, det är ju så här de hade sett ut. Och sen går vi vidare här när vi ändå pratar om plintlocket. Så plintlock brukar man öppna så här med skruvmejsel, men det skiter vi idag. Här har vi nämligen ett vred man kan dra på och så kommer man åt, kan man öppna det så här enkelt. Och jag bara nämner det någonting för elektriker, installatörer, övertaggare, ingenjörer. Ingenting någon annan ska in och pilla i. Vad har vi annat vi kan beskåda här? Jajamän, vi har ju en fin display här. Kan visa allt ifrån din elanvändning, elproduktion. Vi har även en LED-lampa där som blinkar. Där 10 000 blinkningar motsvarar en kilowattimme. Men vem i hela friden kommer titta och kolla på den blinkande lampan? Absolut inte jag. Jag kommer minsann, och det hoppas att ni andra också gör, koppla in donglar, apparater, prylar här inne i hanporten. Som är som ett helt vanligt nätverksuttag. Och tack vare den då kan du få reda på din egen energianvändning. Du kan styra laddningen av din elbil med mera. Och sen har du den här brytaren. Till exempel om du har en sommarstuga, vill lämna den strömlös när du ska iväg. Ja, men då håller du in och klickar på den och så låter det ett högt dansk pang. Dansk dynamit, man hör det liksom mekanik. Det är rejäla grejer i den här. Och håller man i den, även om den ser lite plastig ut här, så håller man i den. Det känns som det är mycket koppar i den här. Och det behövs ju, det ska klara av strömmar på över 100 ampere va. Helt galet. Men nog om utseendet, tänk att vi berättar lite om insidan som det som egentligen räknas här. Vi har ju kommunikationstekniken, det absolut mest intressanta. Den kommunicerar över via mobilnätet. Två tekniker kan den välja, vilken som passar bäst. Vi har LTE-M som är liksom mycket data snabbt. Men når inte riktigt lika bra. Så när den här sitter i svåråtkomliga källarutrymmen, ja, men då växlar den över till NB-IoT som verkligen når till de ensligaste, mest ensamma utrymmen vi har här i Mölndal Energis nät. Helt fantastiskt. Och annat, den kan ju samla in otroligt mycket data, så det är som en liten dator jag håller här i min hand. Det är en minuters värden, det är 24 register, det är elkvalitet, överspänning, underspänning, övertoner. Det finns larm som ni skickar direkt om vi blir av med strömmen någonstans, så ser driften direkt var de här elmätarna har släckts ner. Varje mätare har sin egen kryptonyckel, så att det är inte vem som helst som kommer in i de här om man säger så. Sen har vi ju lillebrorsan här, otroligt liten, nätt och söt. Det är som en liten kattunge, man kan liksom ha den i en hand, hur gullig som helst. Men med elmätare är det som med så mycket annat, det är inte storleken som spelar roll. Trots den här ringa storleken på 166x95x75 mm så är det ändå minst lika kraftfullt som trefasmätaren här. Man kan ju fråga sig då, varför ska vi byta de här elmätarna? Varför ska vi ha de här fräcka prylarna? Ja, det är inte bara för det är så en galen ingenjör och tycker om coola grejer. Det är nämligen så att det var ju ett nytt lagkrav som i princip innebär en demokratisering av elmarknaden kan man säga vad gäller elmätarna. Jag kan tänka sig att det är tre olika nivåer. Den första nivån där, det är ju du som kund. Du kommer enkelt kunna komma åt energianvändningen här. Du kommer kunna styra din egen utrustning, få liksom insikter och kunna påverka din egen förbrukning och påverka din egen faktura. Helt awesome. På den lite högre nivån, elnätet, kommer kunna driftas ett säkrare och bättre sätt. Man kommer få mer insikter i hur nätet funkar. Och lyfter blicken riktigt högt va, kommer det hjälpa hela den nordiska elmarknaden. De här bad boysen, de kan skicka mer mätvärden, de kan skicka dem oftare. Och det gör att man kan balansera elmarknaden på ett helt annat sätt här framför oss. Och infrastrukturen finns på plats. Så ja. De här mätarna, vi drar igång utrullningen, vi har bytt dem här strax innan sommaren i Mölndal. Och det blir en helt fantastisk resa där du kommer kunna vara med och påverka din faktura och hjälpa hela elmarknaden att fungera bättre. Häng på!